Dag, känner du till musiken till Björn Wahl? Nej, jag vet om den är tredje eller fjärde plats i Grand Prix Junior, men utan det så är det inte junior. Men då har vi en researcher så fuck off. Jag ska i alla fall snacka om barnestjärna i manuset mitt, så det. Men då är du inte barnestjärna och det är bra. Ja, men det ser ung ut. Det är förlik med så gammal alltså. Men det är ett pre dig att du ser ung ut och fräsch ut och jag liker det. Du har sån töj så mycket och liksom pistan. Jag syns det är jättefint. Det här kommer att gå vägen. Ja, jag syns sån helt nydlig. Och det är ju bra att du inte är barnestjärna, för det går ju ofta till helvete med dem. Av förståeliga grunder, men den blir stjärna när den är för ung och det går till huvud. Jag menar, folk kysser dig i räven för att du har fått hår mellan benen. Så det är klart att det gör något med egoet ditt. Varför fan ska du höra på föräldrar? Varför ska du göra naturfagsläxa och spisa upp grönsaken din när du redan har en fanklubb? Liksom? Det... Du är inte bara med sunnlig då? Självklart är jag missunnelig, men alla vill ju vara rockstjärna. Jag menar, han kan i det minste spela ordentlig gitarr. Jag har inte något sånt talent. Jag har kompisar som är häktade på det här Guitar Hero-grejen, och de säger liksom att det känns helt äkta och det är som att vara rockstjärna och spela konserter. Jag måste säga, då kan du heller peka i mig när det kommer ett spel som känns äkta som tar för sig orgien på hotellrummet efterpå. Ja, det. Men då kan vi... Har du...